Paolo Roberto ryter ifrån, sluta tjafsa. Att gnälla är som att sitta i en gungstol. I kvällens avsnitt av Farmen är det en märkbart irriterad Paolo Roberto. Tjafset på gården uppskattas inte av programledaren som tycker att deltagarna är korkade. Sluta gnäll, börja jobba, då händer det saker, säger han till Nöjesbladet. Den första tiden på Farmen har inte varit lätt för årets deltagare. Kungen har tagit ut sin rätt och flera är irriterade på varandra. När deltagarna samlas för att utse det andra kämpevalet så börjar Paolo Roberto, 49, att skälla ut deltagarna. Att sätta igång en massa jävla tjafs redan så tidigt i den här omgången är så korkat. Det finns två val, så är det. Antingen så blir det här en jäkligt jobbig resa eller så väljer man att samarbeta, säger hon i programmet. Nyckeln till framgång, enligt Paolo Roberto, är att samarbeta. Samarbetar ni kommer uppdragen att lösas och ni kommer att få mat. Sluta gnäll, börja jobba, då händer det saker. När Nöjesbladet når Paolo Roberto utvecklar han vikten av att arbeta tillsammans, framförallt i början när omställningen är som värst. Jag tror inte folk riktigt förstår den enorma förändringen. Du går från ett liv där du är konstant uppkopplad och helt plötsligt får du inte prata med dina nära och kära, säger han och fortsätter. Sen försvinner maten också. En människa i ett modernt samhälle vet inte hur det känns att gå hungrig i 3 veckor. Varje år berättar Paolo Roberto för deltagarna om hur viktigt det är att klara uppdragen för att få mat. Det blir svårare att hålla huvudet kallt när man är hungrig och irriterad. Upplever du årets stämning som sämre än föregående år? Nej, jag skulle säga att det är business as usual. Samtidigt är det svårt att jämföra åren, men visst var det dålig stämning. Hur tyckte du att deltagarna svarade på utskällningen? Jag tyckte att de tog det bra. Att gnälla är som att sitta i en gungstol, man har något att göra men man kommer ingen vart. Sluta gnäll, börja jobba, då händer det saker.